Bin i MM och vi har dem ur svängen med cirka 100 meter kvar till start. Startbilen släpper fältet där inifrån ett Reven Dömor utifrån kommer hastighet 4 Victoria Sisu ännu längre ut 5 Real Dravut som galopperar. Vi har dem här in emot den första svängen ett Reven Dömor som har försvarat ledningen. 2 Velino Boko finns i rygg på ledaren 4 Victoria Sisu utvändigt om ledaren därefter följer i andra spår också nummer 6 Norras Bin. Markförlust inledningsvis alltså på nummer 5 Real Dravut. Galopp nu också för nummer 1, Reven Dömor. Istället är det då nummer 2, Velino Boko som tagit ledningen. Utmanas dock per omgående av 3, Jarra Boko. Har de uppemot passering för 500 meter. Halvvarvet travades på snabba 1.11,0. 3, Jarra Boko med 2, Velino Boko i ryggen alltså. Därefter följer som tredje häst nummer 6, Norras Bin. Följ sedan på innerspår av 4 Victoria Sisu därefter som första häst i andra spår en bit bak ner nummer 9 Bin i MM. Har på sin insida på innerspår alltså nummer 7 Yellow Eden därefter följer i andra spår också nummer 9 och nummer 8 Aslak. 3 Jarra Boko är det som leder. Första varvet travades på i trakterna av 1.13 med nummer 3 Jarra Boko och 2 Velino Boko i ryggen. Nummer 9 Bin i MM är det som arbetar sig framåt som första häst i andra spår. Där bakom i andra par utvändigt nummer 8 Aslak. Nummer 1 Reven Dömor har återigen fått kontakt med fältet och finns som tredje häst i andra spår. Där bakom finns också nummer 5 Real Dravut. Så ser det ut när de går ut på den sista bortre långsidan. Allt jämt med nummer 3 Jarra Boko i längdens ledning för utvändiga 9 Bin i MM. Rygg på ledaren hela tiden för nummer 2 Velino Boko. Så ser det ut när fältet har halvvarvet kvar till mål. Norrbottens stora pris 2011. Nummer 3 Jarra Boko utmanas då något på utsidan av nummer 9 Bin i MM. Där bakom finns som tredje häst nummer 2 Velino Boko som nu söker sig ut i slagläge. Nu är det ska det avgöras. De svänger in på upploppet alltjämt med nummer 3 Jarra Boko på utsidan. Där kämpar 9 Bin i MM via tredje spår. Försöker nummer 2 Velino Boko. Men det är nummer 3 Jarra Boko som sticker undan. Där bakom närmar sig 2 Velino Boko något. Men det blir seger för 3 Jarra Boko.